Mike, hur har dagarna varit här sen hemmapremiären? Nej, dagarna har varit bra. Som sagt, kul med vinst och det är alltid lite glädje när man vinner och kommer ner och tränar. Man känner att det är ett bra go i laget faktiskt. Och för dig själv har du, jag kan tänka mig att det har varit några som har velat gratulera och sådär. Ja, absolut. Det är klart, med vänner har gratulerat och det är kul att de har sett i alla fall. Nej, så det har varit jättekul faktiskt. Nu med några dagars distans, liksom, hur känner du när du tänker tillbaka på matchen och de här två målen du fick göra? Nej, jag tänker väl liksom det var kul att göra mål och speciellt kul att vinna. Jag tycker, liksom, som sagt, jag har alltid sagt att vi i laget behövde verkligen den här vinsten. Så nu känns det bara som att man blickar till nästa match på mot Ljungskile borta. Och hur är formen? Fick den sig ett litet, höjde den sig ett snäpp här med målen? Ja, det hoppas jag faktiskt. Nej, men det har känts bra på träningar också. Känner väl att jag kan få hjälp med den självförtroende som jag har nu efter den här matchen. Och det känns som att jag börjar komma tillbaka till form i alla fall. Nu blir det bortamatch, lite annan inramning än på Söderstadion på Starka Arvids i Ljungskile. Hur går tankarna inför den matchen nu? Nej, faktiskt så, som sagt, det ska vara kul att få spela igen. Vi vet att det är ett jobbigt lag att möta. Men jag hoppas att det kommer ner supportrar till Ljungskile som kan stötta oss och göra så att vi vinner. Har ni snackat något om Ljungskile eller har du koll på dem, vad det är för gäng? Bland annat så är en gammal lagkompis i laget nu. Ja, precis. Vi har inte snackat så mycket än faktiskt, men vi kommer ju ta dem någon dag, tror jag. Ljungskile, inte så bra koll. Som du säger, hade en lagkompis som spelade där, Andreas Lind. Så vi får se om vi får möta på honom. Det ska bli kul. Fast jag tänkte på Rafael. Rafael, ja, just det. Han visste jag inte spela där faktiskt. Ja, det ska bli kul. Kanske snacka lite portugisiska med honom. Vad blir viktigt i den här matchen? Det är ju kanske en av de allra tuffaste bortamatcherna. Nej, viktigt blir att vi liksom hittar vårt spel. Vi har startat lite dåligt, vi får en bra start borta. Så det är viktigt att vi är kompakt och att vi alltid jobbar ihop. Och precis som senast, kämpar in till det sista. Nu kan väl inte Roger sätta dig på bänken, va? Det hoppas jag inte. Det vet man aldrig. Han, som sagt, är bra konkurrens i truppen. Och han får säkert svårt att sätta en elva till nästa match. Men det kommer säkert bli bra, så jag litar på honom.